Jag ska beräkna 21 multiplicerat med 19. och Då kan jag tänka mig talet 21 det är detsamma som 20 adderat med 1. Så 20 plus 1 slut parentes. Och 19 det kan jag skriva som 20 minus 1. Och anledningen till att jag väljer att göra det här det är ju det att då kan jag använda mig av konjugatregeln. Och Konjugatregeln säger ju att det här blir ju 20 i kvadrat. Minus den här termen i kvadrat, alltså 1 i kvadrat. Och 20 i kvadrat, det är 400. Och 1 i kvadrat, det är 1. Så 400 minus 1, det är samma som 399.